Så folk vet att det blir av. Så där, då är det faktiskt så, vi ska sätta på ljudet här också senare. Då är det faktiskt så att vi är live härifrån Glimmingehus och det känns ju jätteroligt att det är ett gäng som är med oss och tittar. Jag ser att det är ungefär 100 stycken redan nu som är med och tittar. Vi ser om det blir fler under kvällens gång. Eller under den här timmen framöver ska vi säga. Ni är varmt välkomna till den här föreläsningen här på Glimmingehus. Och jag heter Jan Olofsson, jag som hälsar välkommen. Ikväll så har vi då en föreläsning med Johan Rönnby som ska berätta lite mer om ett skepp som ligger utanför Blekinges kust. Och Johan Rönnby är ju marinarkeolog. Och det här skeppet det sjönk 1495 om jag inte har helt fel för mig. Och det är då unionskung Hans stolta skepp Gripshund som ligger där ute. Och då kan man tänka, ja, Glimmingehus, varför ska ni prata om skepp? Jo, det finns ju en väldigt, väldigt stark koppling till detta. För Jens Holgersen som lät bygga Glimmingehus och som bodde där, han var ju framför allt en kunglig kapare, alltså en sjörövare kan man säga med kunglig tillåtelse, samt amiral under en lång tid i danska flottan. Så kopplingen den är stark och dessutom är ju detta i samma tid som när man bygger Glimmingehus ungefär. Man börjar några år senare, 1499. Så det ska bli jätteroligt tycker jag att få höra mer om detta. Men innan jag släpper in Johan och han får presentera sig lite mer själv så tänkte jag bara nämna det för er som tittar att det kan vara så att sådana här föreläsningar lockar till sig en del troll, tyvärr. Så dyker det upp olika kommentarer där ni ska klicka på länkar eller ni ska registrera er eller någonting så säger jag, det ska ni inte göra. Bortse från allting sånt och vi ska försöka att rensa bort dem som lägger ut det så fort vi kan. Så klicka inte på något utan ni är med nu och kan lyssna på den här föreläsningen och titta precis just nu. Okej, då tänkte jag lämna över till dig Johan. Varsågod och varmt välkommen hit. Det ska bli jättekul det här. Ja, tack så mycket. Tack för inbjudan att komma hit och välkomna också då alla 100 vad du sa som nu sitter och tittar på det här hemma över hela Sverige. Det skulle varit roligare för sig att vara i Glimmingehus och vi satt i någon sal där och höll det här föredraget. Men så är det ju vår värld nu. Ja, du presenterar mig. Jag tror inte jag behöver säga så mycket annat. Jag jobbar ju vanligtvis på Södertörns högskola. Jag är professor i marinarkeologi på Södertörns högskola, undervisar och forskar där. Så det är vad jag gör till vardags. Ja, jag tror att jag delar så kan vi, ni ser ju mig samtidigt som bilderna så blir det. Så. Så ska den ligga uppe där. För det första får jag då kanske be om lite ursäkt för att jag bytte titel lite på det här mot vad jag sa till dig från början, Jan. Men det var faktiskt lite med tanke på när jag satt och gjorde ett helt nytt föredrag här. Och med tanke på Jens Holgersson på Glimmingehus så tänkte jag att det kunde vara kul att prata lite om furstarna eller om de här personerna som fanns runt skeppen. Så det här föredraget kommer alltså handla både om skepp från den här tiden men också om de personer och de furstar som använde dem. Och framförallt kanske om hur det här hänger ihop. Eller hur man skulle kunna föreslå hur det hänger ihop. Så att det är bakgrunden till att jag bytte titel på alltihop. De här bilderna kommer tillbaka. Ni kan ju snegla lite på den här vänstra bilden, det här snygga skeppet med
vargen eller monstret i fören. Det är då en typisk fartyg från slutet på 1400-talet, typiskt ett av de här stora skeppen. Det som är lite festligt med det där skeppet är om ni tittar noga på den så ser ni att den faktiskt seglar under ottomansk flagg. Annars brukar man se de här skeppen väldigt mycket som en västlig, västeuropeisk sak. Men det här är ottomansk flaggat på väg till Venedig från Svarta havskusten någonstans. Ja, utgångspunkten dock, förutom alla första jag tänkte prata om på slutet här, så är det ju ändå vraket efter det här skeppet. Och skeppet det ligger utanför Ronneby i Blekinge, vid en ö som heter Stora Ekön på 9-10 meters djup. Ganska behändigt dykdjup får man säga. Det är inte så värst komplicerat. Östersjön är ju helt unik när det gäller skeppsvrak och välbevarade skeppsvrak. Och vi har ju massor av skrovhela välbevarade vrak i Östersjön. Gripsunden, eller Gripen, vad vi nu ska kalla henne, är ju inte riktigt så där stort tredimensionellt skrovhelt vrak. Men det är väldigt välbevarat. Det ligger nere i sediment och det ligger delvis utfallet som ni snart kommer se. Så att det är ett väldigt välbevarat vrak. Det upptäcktes inte av oss. Det har varit upptäckt ganska länge, faktiskt redan på 1970-talet av sportdykare som dök här ute. Man hade det som en sån här reservvrak när alla andra roliga vrak längre ut, för det blåste för mycket så kunde man alltid dyka på insidan av Stora Ekön där det låg en gammal pinnhög som man kunde tillbringa lite tid på. På 90-talet så lämnade man in några fynd som såg ganska spännande ut, vilket gjorde att Kalmar länsmuseum och Lasse Einarsson där startade en undersökning, eller fick i uppdrag av Länsstyrelsen i Blekinge att göra en undersökning på vraket. Så att man gjorde flera etapper och jobbade på grävde till och med en liten provruta på vraket. Hittade spännande saker från slutet på 1400-talet. Och i den här vevan så kom man också i kontakt med en historiker som var med, Ingvar Sjöblom, som identifierade vraket och föreslog att vilket fartyg det här var. Och allting stämde och det visade sig då vara ett skepp som tillhörde den danska kungen Hans. Som ni kan se där nere i bilden på hur han såg ut. Och skeppet, ja, det dyker upp då i olika historiska källor. Första källan 1487 står det här, 86 ska det faktiskt vara. Och kommer igen några gånger under en period för att sen slutnämndas 1495 när hon sjunker här vid Stora Ekön. Hon kallas lite olika namn under de här åren. Hon kallas oftast för Griffen eller Griffen eller Griffen som ni ser, alltså Gripen helt enkelt. Bara på slutet så kallas hon också för Gripshunden. Väldigt konstigt namn och vi har diskuterat det väldigt mycket vad det egentligen handlar om. Om det är ett namnbyte eller om det är ett skämt eller att man har som någon slags öknamn till skeppet. En kollega till mig, Rolf Warming, har nyligen föreslagit att det helt enkelt handlar om en sammanblandning mellan platttyska och danska. Man har missuppfattat ljudet och sen har blivit griffhund och har blivit griffhund har blivit gripshund. Om vi någonsin får veta riktigt det där, det vet jag inte, men det är i alla fall förklaringen till det här märkliga namnet. Vad man också gjorde var att man tog träprov på den här tiden och man kunde konstatera att hon var byggd av trä från 1482 till runt 1482 nerifrån Ardennertrakten, alltså på gränsen mellan Frankrike och Belgien, ganska långt från Östersjön och från Blekinge. Vi kom dit Södertörns högskola i ett forskningsprojekt 2012 och sen har vi jobbat med Gripsunden själva och tillsammans med andra forskningsinstitutioner, Lunds universitet, Southamptons universitet och Blekinge museum som har varit med på detta. Så vi har haft ett forskningsprojekt pågående i ganska många år nu runt undersökningar av det här fartyget. Vi ska snart
ner på botten och kolla lite. Men jag tänkte bara att jag skulle försöka sätta en liten scen om vad vi pratar om för tid. Och det här kan man prata hur mycket som helst om egentligen. Så jag ska försöka vara lite kortfattad. Men vi rör oss ju i en tid som handlar om övergången från medeltid till den tidmoderna tiden. Alltså sent 1400-tal, början på 1500-talet. Och det här med övergångar mellan tider, det är ju såklart, de finns ju egentligen inte på riktigt. Det är någonting vi hittar på, att när någonting börjar och någonting slutar. Men det finns vissa perioder där man kan kanske ändå säga att det händer väldigt mycket olika grejer. Och är det tillräckligt mycket saker som händer på samma gång så kan man väl kalla det för en övergång. Men det är ju någonting vi bestämmer att det nu, och det finns ingen klar gräns, utan det är någonting som sker lite successivt. Men bara för att nämna några grejer som händer under den här övergångsperioden i slutet av medeltiden, i början på den tidigmoderna perioden, så brukar historiker ofta prata om state formation eller state formation process. Alltså att det här ganska plottriga, småskaliga medeltida världen som Europa är under slutet på 1400-talet och framförallt under 1500-talet in på 1600-talet växer samman till starkare stater, alltså till stadsstater och sedermera också nationalstater. Att det här är en process som är ganska stark under den tiden. Är man lite mer ekonomiskt sinnad så brukar man prata om att det här är en period där det gamla medeltida ekonomiska systemet krackelerar, full av regler och krångliga system. Och man blir mer kommersiell när man får en mer modern marknadsekonomi som bryter igenom på den här perioden. Man spränger de medeltida ramar som begränsar ekonomin. En annan sak som händer under den här perioden som är väldigt dramatisk i världen, det är ju upptäckterna. Alltså, det börjar redan under ganska tidigt 1400-tal, framförallt med Portugal längs Afrikas kust. Men kommer man fram till Gripsundens tid, är man ju mitt i det. Ja, allting händer. Det är tre år efter att Columbus upptäcker Amerika, eller upptäcker inom citationstecken, men det är 3 år efter Columbus i varje fall som Gripsunden sjunker. Så att det bara exploderar med europeiska skepp som åker över hela världen. Och det medför ju sen då baksidan av det för de flesta människor i världen, det som blir kolonialism och exploatering och utnyttjande av andra platser för att då få rikedomar till Europa. En annan sak som är lätt att glömma när man pratar om tidig medeltid, det är faktiskt det som ni ser allra längst ner i hörnet här nere bort i öster. Det Hagia Sofia ni ser där i Konstantinopel eller i Istanbul idag. Det Ottomanska riket. 450 så erövrar, eller 452 eller så erövrar Mehmed, erövraren gamla Östrom, Bysans, och etablerar Ottomanska riket. Och det Ottomanska riket finns hela tiden under den tidigmoderna perioden som en slags i kulisserna, någonting man tar avstånd från och som man markerar mot och snackar mot, men faktiskt också handlar väldigt mycket med och väldigt mycket utbyte med. Flera av de italienska städerna, Genova och Venedig, har ju ett väldigt, väldigt tätt utbyte. Det var därför jag sa att ni skulle titta på det här flaggarna på det här första skeppet som faktiskt var ett modernt skepp som var på väg till ottomanerna. Sen har man ju andra saker. Man har ju reformationen såklart. På den här kartan så har ni Leos här nere och Leos den tionde som var påve på 1520-talet. Som var en av dem som då klatschade framförallt mot Martin Luther. Man har ju då en katolsk kyrkovärld som har blivit ganska förfallen och som då genomgår blir utmanad av den reformerta och protestantiska kyrkan, och det skakar om ganska mycket i Europa detta. Sen har man renässansen, alltså hela renässansvärlden med nytt tänkande med konsten, med en filosofi där man sätter människan i främre rummet på ett annat sätt än tidigare, med ny vetenskap och så vidare. Och sen slutligen så har man också massa nya furstar. Alltså de här små furstarna eller småskaliga furstarna under 1300-1400-talet, under medeltiden, växer under 1500-talet till större potentater.
på den här bilden så har jag bara lagt in några stycken, men det här är Henrik den åttonde, han med alla fruarna ni vet i England. Det är Francis den första i Frankrike och är den Karl den femte som då var tysk-romersk kejsare. Och sen har vi Fredrik den första i Danmark här och Gustav Vasa som då är en lite, ja, kan ses som en del av det här också, även om det var på en annan skala. Men de är en slags statsbyggare, alla de här herrarna. Ganska få kvinnor, men jag la in Margareta av Österrike här för att hon är en ganska fascinerande person i början på 1500-talet. Hon styr Nederländerna under en period på 25 år drygt själv och hittar en slags makt bakom där som hon och gör det där. Så hon är en väldigt intressant person mitt i alla dessa ganska bastanta herrar. Ja, man kan orda hur mycket som helst om detta, men det är lite för att sätta ramen. Man kan visa det här med en bild också. Det här är Carpaccio från 1490 som visar en bild, en typisk renässansbild kan man säga. Men den här bilden har ganska mycket av det jag precis pratade om nu. Man ser människor i förgrunden, det är en del av renässanstänkandet. De till och med möter de blicken, tittar på en här, med en slags subjekt som agerar. Man ser furstar som en eller furste som går i land och blir hälsad. Man ser en stad i bakgrunden, en nybyggd stad. Man ser också ett perspektiv, ett centralperspektiv där man ser djup i bilden. Och det var något nytt i slutet på medeltiden. Att målarna kunde kunde se djupet. Man ser en horisont där borta. Det är klart att i en tid där man upptäcker världen och har oändliga horisonter så är det här en, alltså, hänger det ihop. Alltså, men där borta ligger det gyllene landet och möjligheterna borta vid horisonten. Och sen är det skepp som ni ser. Alltså fullt med skepp. Fullt med moderna skepp. För skepp var i högsta grad en del av allt det här nya. De var en samspelande en medspelare i allt detta. Man brukar prata om det nya skeppet i slutet av medeltiden. Som då kommer. Skeppen blir större än de har varit tidigare. De får flera master, de blir två och sen tre mastade. Och man börjar bygga dem med ny kravellteknik, alltså med plankarna kant i kant. Och det är viktiga nya skeppsnyheter under den här tiden som dyker upp på samma gång. De här nya skeppen brukar kallas för karaveller och karacker och ibland kravlar. Och det finns massa folk som försöker förklara skillnaden mellan dem där. Men frågan är om de själva visste riktigt skillnaden mellan när de benämnde dem för detta. Så jag tror att vi får nöja oss med att det inte alltid var någon klar gräns mellan när man menar. Men man menar ändå den här typen av nya fartyg med släta sidor. Just de här två bilderna ni ser här är väl kanske de mest berömda avbildningen av skepp från slutet på 1400-talet, ungefär jämngamla med Gripsunden. Det är den här till vänster tecknade är från Brygge 1468. Det är en mästare som man bara vet för initialerna på VA som gjorde den där. Men en hypotes är att de faktiskt gjorde som förlaga till den bröllopsfest man höll 1468. För det hölls då en bröllopsfest mellan den burgundiska hertigen och en prinsessa av England, Margareta. Och då serverade man maten i 30 stycken förgyllda karacker. Små minikaracker man hade då på middagsbordet. Och då har man tänkt sig att den här ritades av BA innan för att båtbyggarna skulle kunna bygga de här små karackerna. Det är en bra historia om det nu var så i varje fall. Men det visar också hur viktiga karackerna var i överklassen. Hur karackerna var kopplade till samhällets toppskick. Det andra är den så kallade Mataromodellen som är en kyrkomodell av ett votivskepp från Barcelona-trakten. Som den är lite diffus i proportionerna, men det är en ganska bra modell. Det jag tycker då är spännande som skeppsarkeolog eller som marinarkeolog, det är såklart hur de här skeppen hänger ihop med vad som händer i tiden. Alltså vad betyder de för den här stora förändringen, förändringen mot det tidigmoderna.
Så det är egentligen det som är grundfrågan för vår forskning. Vad betyder skeppen? Vad betyder det nya skeppet? Nu tänkte jag att vi skulle bege oss ner till botten ett tag, så ska jag återvända till den här, till första och grundfrågan på slutet av föredraget. Det här är då en mosaik, en tredje fotomosaik av Paolo de Ruda vid Lunds universitet. Och som jag sa, det kanske inte ser så mycket ut för världen från början när man ser det här skeppet. Det kanske är svårt att se ens att det är ett skepp. Men om ni tittar noga så ser man ändå konturen av styrbordssidan som går här. Om ni ser min pekare och ni har babordssidan på den här sidan. Här är fören och här är akten på fartyget. Går man närmare tillbaka i akten då, så ser det ut så här i akten. Det här är akten på fartyget. Här har man bottenstockar eller spant av stora naturvuxna ekträ. Man har fin tillgång till stora träd när man gjorde det här. Nere alltså från Ardennertrakten nere i södra Belgien, norra Frankrike. Här är akterstäven, alltså det som är allra längst bak på fartyget. Om man tittar på den här bilden istället, så har ni den där. Bredvid akterstäven så ligger rodret nerfallet, och det här är faktiskt rorkulten. Ni kan se rodret där och ni kan se rorkulten där uppe som ni jämför. Så här ligger allt ihop, lite utfallet, men allt ligger på plats. Det här är förmodligen hålet där rorkulten går in. Det kallas hennegattet, eller hennegatt på danska. Som var ganska kraftig öppning som ligger där. Så att akten på fartyget, allt ni kan se på den här bilden från 1486, ligger faktiskt utspritt här på botten och går att få ihop om man anstränger sig lite. Går vi istället fram till fören då, längst fram på fartyget, så är det kanske ändå otydligare att se. Men här kommer styrbordssidan in, så kommer babordssidan här. Här är det väldigt välbevarat, förmodligen helt välbevarat nere i botten. Här har det ramlat ut lite på skrovsidan och fällt ut sig. Längst fram här så ligger ett konstigt timmer som ni ser på botten. Det ser ut så där. Och det är det så kallade klyshålet. Om vi tittar på Carpaccios bild från Köln här, man har alltså kört upp längs Renen upp till Kölns hamn, så är det här klyshålet, alltså där ankartrossen går ut igenom. Det är samma ni kan se här, stort hål. Typiskt för karacker från slutet på medeltiden var att de här förkastellen som då de här höga överbyggnaden var byggda med överlappade plankor för att göra det lättare här uppe. Och de här överlappningen kan man faktiskt se på våran. Alltså här har man överlappande plankor som ligger. Man har dem inte kant i kant, utan mer som när man bygger ett hus, kan man säga, ovanpå en båtkropp. Så här har vi förkastellet. Vi har andra delar av förkastellet som ligger här nere också. Så förmodligen var ganska likt Carpaccios bild. När vi höll på med det här 2015 och undersökte på förpartiet, så kom Niklas Eriksson, som är kollega till mig, marinarkeolog, upp och sa att det är väldigt konstigt, för den här stora balken som ligger framför fartyget har en öra på sig. Och det brukar ju inte balkar ha. Så att när vi kom ner och när vi fortsatte titta på det där, så såg vi att det var inte bara ett öra, utan det kom fram en mun också. Så då låg alltså den stora figur som satt i fören på fartyget, låg upp och ner på botten framför fartyget. Vi kan se ungefär hur det ser ut på den här skeppsristningen då, som är samtida. Och det var inte nog med det, att när vi sen vände på den där så mödosamt och fick runt den, så stirrade plötsligen ett monsteransikte emot oss då, som vi ser där. Krokodiltänderna i munnen, och som ser ni någon stackars sate som skriker i vanmakt där, för han håller på att bli uppäten. Väldigt uttrycksfull monsterfigur. Längst ner kan vi se hur den här balken då, som det här låg under det här trekantiga förkastellet, så stack monsterbilden ut utanför.
Vi har diskuterat jättemycket av det här och jag och några av mina kollegor, vi har skrivit små artiklar och försökt ta reda på vad man kan hitta förebilden till det här monstret. Jag ska avsluta det här föredraget med en nytt förslag. Men vi har letat i kyrkor och vi har letat i alla möjliga sammanhang och vi har tittat på medeltida och vikingatida monster. Och det finns ju massor av monster att titta på och det finns samtida saker som är väldigt intressanta. Man kan ju gå till Storkyrkan i Stockholm och titta på Sankt Göran och draken. Det är renässansmonstret där och det är inte helt olikt. Alltså. Den är lite mer, kanske lite mer italiensk renässansmodern i Storkyrkan än våran är. Men det finns likheter. Man kan titta i litteratur från den här tiden. Det här är en bok som Sir Mandevilles underbara resor, som var en bästsäljare. Columbus lär ha läst den. Och där finns det faktiskt bilder av väldigt många monster. Och i det här fallet så är det också en grip. En väldigt konstig grip, för att en grip skulle inte se ut så där. Men den gripen håller ju på att äta upp någon också. Vi ville ju hemskt gärna att det här skulle vara en grip, så att vi kunde säga att det var från skeppet och heter Gripen. Det verkar väl inte vara så. Men det är ett intressant monster. Jag kommer tillbaka till det. Men mig vet jag har aldrig hittats något liknande på något sätt. Eller det har inte hittats något liknande från den här tiden på något fartyg. 2019 så grävde vi också ett schakt midskepps. Inte säkert stort schakt som ni ser, men vi grävde ett schakt ner i botten för att se hur mycket som var kvar av fartyget och hur mycket man skulle kunna studera där. Och när man då gräver under vatten så kan man inte lägga sig ner i mjuka, för då grumlar man upp alltihop, så att vi la byggnadsställningar runt omkring och sen ligger dykarna med en slamsug och gräver ner. Då fick vi alltså fram skrovet. Från början så såg vi egentligen bara det här som då är det som stack upp ovan. Men när vi grävde vidare utanför skeppet så såg vi att hela ovansidan har då fallit ut. Så vi har hela skeppet långt upp på sidan bevarat utfallet nere, vilket är ganska fantastiskt och heller aldrig har sett på ett sånt här skepp från den här tiden. Här är min kollega John Adams rekonstruktion där vi då satt ihop där som låg utfallet. Men ni kan se hur fartyget vänder upp här. Överdelen på akterkastellet som det är då frågan om är också klinkbyggt eller byggt med överlappande plankor. Lättare, och det ser man den övergången. Om man visar på kriaken då på bilden där, så är det ungefär det här området vi har grävt ut. Vi hann inte riktigt färdigt med det här då innan corona grejer kom, men man kan känna på utsidan att det finns massa sådana här plankor och brädor och stöd även på utsidan som man kan se på samtida bilder. Så att massor av information ligger utfallet ute på botten där, som gör att man i princip kan rekonstruera hela fartyget om man skulle arbeta vidare. Annars att gräva under vatten, det är ju samma sak som att gräva på land egentligen som en arkeolog. Man får vara väldigt noggrann och man ska dokumentera allting man hittar. Den här bilden ljuger väl lite, för där ser ni att han håller på och ritar och håller på med tumstock. Och vi gjorde det vid den här utgrävningen. Men den mesta dokumentationen gjorde vi faktiskt med 3D-foto. Alltså vi 3D-fotade och sen lägger man ihop det till en 3D-modell. Det har Rodrigo gjort på den där modellen, ser där på vidan, så att man får en plan. Men ibland kan det vara bra att rita för att hålla lite koll själv. Jättekomplicerad grävning som ni nog kan se här när dykaren jobbar, och ni kan se i schaktet så är det alldeles överfullt av plankor. Och det här är tunnor. Alltså det är hur mycket tunnor som helst som ligger spridda, och de flesta är väldigt sönderslagna. Så det är ytterst komplicerat att gräva sig ner, och man får en mängd trä som helt enkelt ligger i vägen om man vill komma ner djupare. Lite längre ner, långt i botten, så hade vi några tunnor som var lite mer välbevarade. Den här har ju tunnbandet kvar. De flesta tunnor är tomma för de har gått sönder, men vi hittade några tunnor det fanns lite saker i. Bland annat var det en tunna som var full av störben. Alltså det är tydligen en och samma stör som man har shoppat upp och lagt i den här kaggen. Vissa har bomärken på sig, vissa har bevisligen haft flytande material, dricka i sig, förmodligen öl.
Dunsdale var ju skämtet såklart när vi som hittade de här tunnorna. Kaotisk miljö som sagt, jättekaotisk. När man kommer ner i botten så kom det också vedträn. De låg lite staplade ut mot sidan på fartyget. Stora björkträn, en och en halv meter långa trästycken. Såg helt färska ut, färdiga att stoppa i spisen. Och spisen, eller byssan som man säger på ett fartyg, är förmodligen ganska nära det vi grävde. På Mary Rose då, som är något yngre, så finns det två stora tegelspisar med bronskittlar som står midskepp. Så det är någon liknande lösning som finns även på Gripsunden, fast vi inte är där än. Sen längst ner i botten under vedträna så kom det också barlast. Och det är lite ovanlig barlast när man är van att jobba i Östersjön, för det här är flinta singel, alltså det är flinta, ser ut som, ja, som från en grusgång fast med flinta då, som är flodrullat, som ligger längst ner i fartyget. En del fynd, ganska mycket fynd, trätallrikar och ben och rester och sånt där, men det här är någon av de mera spektakulära. Det här är då en kanna, en träkanna. En svarvad kanna. De där kallas för röda kannor under slutet av medeltiden. Det var en slags lite enklare form än keramikkannorna. Det kan kanske diskuteras, för de var ganska välgjorda de här också. Men det roliga med den här kannan, det är inte bara att den är väldigt fin, utan det är att den har en stor ingraverad krona. Tittar man på Hans stora sigill, och säkert om man zoomar in och tittar på svenska riksvapnet eller då finns kronor i, så ser man att det nästan är helt samma identiska krona på den här. Så det här är ett kungligt emblem. Kungen hade märkt upp sin egendom ombord med sin krona. Det finns också en hel del mynt. Vi har hittat två stycken myntsamlingar. Men de vet jag faktiskt inte riktigt vad de är, på dem, men det är förmodligen silvermynt tillhörande Hans. Det står i de skriftliga källorna att Hans förlorar hela sin fatabur, alltså hela sitt hushåll, och det är väl det vi ser här. Det här är kung Hans hushåll som ligger på botten. Den här lilla bilden där nere, det är faktiskt ett hushåll från Karl den Järve av Burgund, som 1476 får stryk i ett slag, och som blir han av med hela sin fatabur. Hans hade säkert minst lika påkostad fatabur som Karl den Järve hade. Va? Så det är en slags sån här samling av hushållsgrejer och hans egna personliga utrustning och hans familjs utrustning vi snackar om. Sen var det ju krigsskepp det här. Kanoner hittade redan Kalmar länsmuseum och Lasse Einarsson. Många av dem bärgade 9 stycken. Det här är då järnbössor, järnkanoner. Så kallade kammarbössor, som man har ett järnrör och så har man en lös krutkammare som man lägger bakom järnröret som man sätter ner här. Typiskt för senmedeltiden, de här lite lättare kammarbössorna. Hur många som fanns ombord på Gripsholmen från början vet vi ju inte. 9 bärgade, det ligger 3 där nere. Och förmodligen så bärgades en hel del kanoner redan direkt efter förlisningen. Den här bilden är från 1502, och när man belägrar Älvsborg, när danskarna belägrar Älvsborg, så ser man ett stort danskt skepp här. Att ett stort skepp, det framgår att den har 3 märskorgar som vi ser. Den har märsar på alla 3 masterna. Så det här är ett riktigt stort skepp. Men den här har inga kanonportar som vi ser, utan alla kanoner ligger faktiskt uppe på relingen eller uppe i kastellen. Så att kanonportar har inte slagit igenom än, och det hade den inte gjort på Gripsunden heller. Men det kommer väldigt, väldigt snabbt efter detta. Det kommer i början på 1500-talet. Så att man har Mary Rose som ni ser i mitten där, så har de kanonportar och med då större kanoner och förmodligen bronskanoner ombord. Men på Gripsunden så finns det förmodligen inga bronskanoner, utan det är sådana här järnbussar det handlar om.
Jag la bara med en kanon till där, för den som bra historia. Det där är då Hans son Christian, eller Christian Durand som vi ibland säger. Kanonbärgare från ett skepp uppe i Stockholms skärgård. Det här är kanoner som Christian då har haft. Och man kan se det stora danska riksvapnet på den. Men man kan också se en liten fransk lilja här uppe. För de här har han fått av den franska kungen, Francis den första. Så det är så kallad liljekadover som han har fått i gåva. En ganska storstilad gåva som den danska kungen har fått av sin kompis franska kungen. Det kommer igen mer om det snart, så därför vill jag visa det. En del handvapen hittades också, eller hittade vi. Under den här tiden så var det en övergång från medeltida stridsföring till ett senare form av stridsföring. Men armborstar och pilbågar var fortfarande väldigt, väldigt vanligt. Så att det finns ganska mycket rester av armborstar på vraket. Här ligger in situ och här är då hur den kan ha sett ut. Och ser man på den här bilden från 1502 så ser man hur många armborstar som de här skyttarna har. När de försvarar sig mot folk med pikar där. Men sen hittar vi också någonting som är kanske ännu mer unikt än armborstar. Och som är väldigt typiskt för den här tiden. En liten handkanon. En liten bössa kan man säga då, men en slags handkanon. Det här är stocken till den och sen låg det alltså ett eldrör här fram här. I början så hade man bara en liten eld i ena handen och så stoppar man ner den där och så smal man av den här kanonen. Det måste ha varit en förfärlig rekyl när man höll dessa. Men de här handburna små bössorna kom under den här tiden. Bilderna där visar just några soldater. Den ena är från Danmark, den röda knäckten där uppe och håller en handbössa. Den är samtida med Gripsund. Den penteckningen är kul, för den är gjord av Leonardo da Vinci. För att precis samtidigt som det här händer och den här Gripsunden sjunker så sitter Leonardo da Vinci nere i Milano, anställd av greven Svorska där nere och håller på med uppfinningar och med vapen och sånt. Och han ritar en liten handkanon. Så det där är Leonardos lilla ritning av en samtida handkanon. Inte alls olik våra. Så det är Leonardos tid också om man undrar vad man är. Om man vill jämföra med någonting. En ringbrynja. Delar av en ringbrynje. Skjorta kanske man kalla detta delar av och också ett slags prydnadsband som då satt längst ner här, lite finare längst ner som hör till den. I de här så gjorde tillverkarna som lite tillverkningsmärke, och märkligt nog så hittade en av oss den här lilla ringen också lös bredvid. Den var pytteliten. Och den kunde man sedan läsa på. Vi gick och läste bokstäver på den där. Så att förmodligen så är den då tillverkad i Nürnberg som ni ser 1416. Och man ser där vad han hette till och med mästaren som gjorde den här ringvävsskjortan ska jag säga. Sista fyndbilden bara, en liten udda grej. Vi hittar en liten släntrissa ombord också. Nu ska man kanske inte genuskategorisera fynd för mycket, men man tänker såklart på kvinnor när man hittar en släntrissa. Vi vet ju inte hur många kvinnor som kan ha funnits ombord. Fanns drottningen ombord? Kristina Sachsen, hon var alltså Hans drottning, hon var 34 år. Man kan säga hon kunde andra grejer än spinna också. 1501 så leder hon försvaret av Stockholm i 7 månader och håller ut där. Så att hon var inte bara en handarbetare ska man säga så. Ännu mer fascinerande kanske den här lilla miniatyrlavetten som då Kalmar länsmuseum hittade redan när de undersökte braket. Det är alltså förmodligen en liten leksakskanon som miniatyrkanon. Fanns det barn ombord kan man fråga sig. Om man tittar på deras barn, Kristina och Hans barn på den här tiden, så är Christian alltså den blivande tyrannen. Han är 14 år gammal. Mellanbrodern Jakob är 11 och Elisabeth är 10.
Jakob där har en fantastisk historia, för han förmodligen så slutar han som missionär och ja, bort ner i Sydafrika, från Sydamerika, alltså franciskaner, munk och missionär ner i Sydamerika senare. Så han gick ett annat öde till möte senare i livet. Ja, det var lite om skeppet på platsen. Nu tänkte jag som återvända lite till det europeiska perspektivet, så ska jag avsluta med skeppet sen igen. Det är svårt att visa den politiska situationen i Europa i slutet av medeltiden, för det förändras hela tiden. Men om man gör det väldigt enkelt för sig, så kan man säga att man hade det tysk-romerska riket, man hade Frankrike, man hade England, man hade Kastilien och Aragonien som sen skulle bli Spanien. Man hade Burgund som försvinner då slut på 1470-talet mitt i här. Det är stort gult här uppe, och det var ju inte så där sammanhållet i Norden som det ser ut på den här kartan. Då. Men de här aktörerna fanns. Kanske ska man titta mera på Italien om man ska förstå hur det egentligen funkade i Europa. Alltså det Norditalien med alla småstater och den röra som är när det gäller makten. Man har Venedig, och man har Milano, man har Florens, man har påvestaten, man har Neapel. Och alla de här sitter ganska hårdföra furstar och ganska bestämda furstar. Det är de man möter i Machiavelli såklart. Det är de här som Machiavelli beskriver. Så vill man förstå de här mäklarna, så kan man ju se hur Machiavelli beskriver dem. Det är den typen av furstar. Och jag tror att läser man Machiavelli så förstår man ungefär hur alla de här furstarna i Europa, stora som små, tänkte. Det är en bra ingång till förstarnas. Oldenburgarna då i Danmark är ju då en ny dynasti som kommer efter Kristoffer av Bayern, med Kristian den första först då, och hans drottning Dorothea av Brandenburg. Dorothea är änka efter Kristoffer av Bayern, som då gifter om sig med Kristian. Hans är deras barn, gift med Kristina av Sachsen. Och sen är Kristian den andra och som är gift med Elisabeth av Österrike. Jag hinner inte berätta de här historierna nu, men de här säkert kvinnorna här har fantastiska släktband ner till Elisabeth Österrikes mormor och morfar. Det är Isabella och Ferna och Kastiljen, alltså de som betalar Columbus resa och så vidare. Så de har greningar ut i det europeiska maktverket, alla de här, jättemycket. Så att de finns där, men de är ju också Oldenburgarna är ju också såklart första på den nordiska maktscenen. Vad som är läget då när Hans tillträder på 1480-talet och sen på 1490-talet när Gripsunden sjunker, det är ju att Kalmarunionen finns ju fortfarande. Men Sverige och Danmark hänger ihop. Det har ju dock under 1400-talet funkat sig sådär, om man säger så, under hela den här tiden. Sverige har varit väldigt besvärlig och man har styrt sig själva. Man har ju Karl Knut som bonde och man har ju Engelbrekt och tidigare. Men på 1490-talet så är det ju Sten Sture som är den stora motståndaren till Hans. Han har ju ganska länge varit han var ju en motståndare till Kristian då, till Hans far innan. Men det är de här som är huvudkombatanterna, kan man säga. Men sen finns det en mängd av småfurstar eller mindre viktiga personer runt dessa. Och det handlar inte om svensk-dansk så mycket. För börjar man titta på de här, tittar man på Arvid Trolle, Jakob, som då är en av kanske rikaste mannen i hela Norden på den här tiden. Jakob Ulfsson, biskop, Hemingad. Och så vidare. Så de byter sida hela tiden. Alltså de är på ena sidan ett tag och går över till andra sen. Det gäller Ivar Axelsson Tott också, som egentligen som en dansk adelssläkt, men som också spelar på svenska sidan väldigt länge.
Alla de här jag kursiverar dem bara för alla håller på, de som jag kursiverat håller på väldigt mycket med sjöfart också. Alltså de var kapare och de var sjökaptener och ibland amiraler. Man kan egentligen hålla föredrag om varje av de här personerna. Alltså Sören Norby där till exempel, det är en enormt fascinerande person. Men en av de här förstarna som var med i maktspelet, det är ju Jens Holgersson med Glimmingehus i högsta grad. Alltså länsherre på Gotland 87 till 1509. Gripsunden är på Gotland 1487. Alltså han seglar dit med sin flotta 1487 för att få koll på ön och få kontroll på ön. Och sen sätter han Jens Holgersson där. Jens Holgersson dyker sen upp då ombord på fartyg. Framförallt så plågar han gotlänningar under den här tiden och suger ut dem riktigt ordentligt. Men han dyker upp som kapare och sjökapten flera gånger. Bränner Pataholm 1506 som vi ser där. År 1509 så blir han amiral på skeppet Engelen som är ett stort nybyggt fartyg då. Dansk fartyg. Ja, ni ser han slåss mot, han tar Vismar, han slåss mot Lübeckar och han bränner på Öland. Så han är absolut en av de här spelarna i det här sammanhanget. Men tiden rinner iväg så jag får nog gå vidare där. Men de här spelar ju på den europeiska, alltså Oldenburgarna spelar i högsta grad på den europeiska scenen också. Jag roar mig bara att titta på, om man går in på det här året när Gripsunden sjunker, så tittar man på vilka makthavare som sitter just då. För det är väldigt svårt, för att det skiftar så snabbt hela tiden. Alltså, makten, gränser, allianser, det växlar, om inte vecka för vecka, för halvår för halvår hela tiden i Europa. Va? Så det är väldigt svårt att få en samlad bild. Va? Men om man tittar på 1495 va, så på de här herrarna, framförallt herrarna, för det är herrar som sitter då. Så i Skottland så sitter Jakob den tredje. Han är gift med Hans syster. Så de är svågrar. I England så har Henrik den sjunde kommit till makten, den första Tudor. Här finns inga släktband, men de känner varandra ganska väl. Och 1493 så är danskarna över med Gripen i London och diskuterar fiskerättigheter med Henrik. Man är osans lite eller oense om hur man ska fiska runt Island. Maximilian är tysk-romersk kejsare. Han är inte så mäktig än, men han håller på att lägga grunden till det tysk-romerska riket med en massa giftermål. Han gifter om sig och kommer över Burgund och sen kommer han faktiskt över Spanien också genom sina giftermål. Johan den andra borta i Portugal är son till Alfonso som Christian hade ganska nära kontakter med faktiskt. De träffades så att det hänger ihop alltihop. Stackars Karl den trettonde här i Frankrike. Han tog jag med bara för det är en sån rolig historia. Rolig ska jag inte säga, men han dör eftersom han står huvudet i en dörrkarm när han spelar tennis. Jag tycker det var en liten rolig parentes i sammanhanget. Nere i Rom samtidigt som Gripsunden sjunker så sitter Alexander den sjätte. Alltså Borgia, alltså påve Borgia, en av de mest ökända personer som finns när det gäller påvedömen. Han hade väldigt, han var inte säkert påvelik i sitt sätt att vara, kan jag säga. Han hade flera barn, hans barn där, Lorenzia Borgia, är en väldigt ökänd kvinna också på många sätt med ett vidlyftigt leende. Och en av hans andra son där, Cesar Borgia, är huvudpersonen i Machiavellis bok. Alltså Cesar Borgia är försten egentligen som Machiavelli skriver om. Det händer samtidigt som Gripsunden sjunker. Jag ska snart avrunda det här nu. Men jag tyckte det var så spännande bara att visa hur det funkar med första. Jag backar tillbaka lite från Hans. Så det handlar alltså om Hans föräldrars en resa de gör 1474. De visar lite hur det hänger ihop och hur insnärjt allting är i europeisk politik.
när Kristian och Dorothea drar iväg från Danmark så träffar de först kejsaren då, Fredrik den tredje, och hans son Maximilian som ni nyss såg på en bild här. Och då lyckas han på det mötet han har med dem, så lyckas han få ett stort område av södra Danmark, Vitmarschen. Och han lyckas tjata sig till att man ska lägga bland annat starkare tullar på Lübeck då, innan han lämnar kejsaren. Så kejsaren och han, Fredrik den tredje, verkar ha ganska bra kontakt. Sen fortsätter han ner på den samma resa och drar över Alperna och stannar till hos Colioni, som var då en sån här konditiär, en legokrigare, och där han stannar över några dagar. Han är mest känd för en renaissansens mest kända ryttarstaty i Venedig. Det finns en staty av den här Colioni. Han ser ut som Mussolini ungefär på den här bilden när han sitter på hästen. Sen kommer han ner till Galeazzo Mario Sforza i Milano. Och då sitter han där och diskuterar hur han ska gifta bort Hans med franske kungen, för de har gemensamma intressen. Det blir inget av det, men de sitter och diskuterar det ganska ingående där, hur de ska få till det. Sen drar han vidare, som ni ser, till Ludvigo Gonzaga i Mantua, som ligger mitt inne i Italien där. Han är gift med systern till Dorothea. Och då pressar man på också att när kungen är där, att måla av honom. Så den här fresken ni ser här, som vi såg på första bilden också, så är det här är Ludvigo, hertigen Ludvigo, som står här. Det här är hans son, kardinal. Och sen har man då smugit in dels här Fredrik den tredje, tysk-romerska kejsaren, och Christian, kung av Danmark, för att ge lite tyngd åt detta. Så det finns alltså, Christian är med i den här fresken avritad där nere. Lite i bakgrunden. Sen passerar han Flores och träffar dock inte Medici där. Och sen kommer man ner till Sixtus, alltså Sixtinska kapellet som han håller på att renovera det precis nu. Och då bor de hos drottningens systerson, den här kardinalen som heter Francesco. Och Francesco är slagen om hur lik Dorothea är hans mamma, sägs det. Man lyckas få påvens medhåll mot att Sverige är förfärliga. Att man får påven säga att det är helt okej att preja svenska skepp om man kommer åt bland annat. Sen träffar han sen i oktober samma år också Karl den Djärva Burgund. Det är precis innan det burgundiska riket går under. Och då möter han honom ombord på ett skepp. Och då medlar Christian mellan kejsaren och hertigen. Ja, bara för att visa hur inblandad han är i politik. Och så måste jag också visa det här med tanke på vår märkliga figur. För när han besöker hertig Galeazzo Sforza i Milano, så är det en ganska stor händelse i Milano. Och man kan undra varför lite, men det är så, förmodligen är det så att hertigen tar chansen när det kommer en främmande kung. Och han vet att kungen har bra kontakter med den kristromiska kejsaren Fredrik. Så han gör sig till ganska mycket för Christian när han kommer. Man pestprider städen, man gör 400 fanor med kungen och hertigens vapen på. Och kungen får massa pengar av hertigen och han får en order tillbaks. På de här fanorna så har man då det danska vapnet, Christians vapen. Man har också hertigens vapen. Och ser ni vad det är? Det är ju faktiskt en sån här monster som käkar upp en person. Ja. Om man vill se en modern variant där, kan man kolla Zlatans tröja i Milan. Han har den här på sig faktiskt. Milan har fortfarande den här som emblem på sin fotbollsdräkt. Den här Biscione, som de säger, monsterormen. Det kan ju vara en slump, men Christian och däremot Hans och hans son och Dorothea kan inte ha gjort det här utan ha tänkt på det här. Utan det här måste ha funnits med i huvudet. Jag har försökt med lite italienska kollegor att kolla det mer, om det kan vara ännu mer inblandat i det här. Kan det vara så att Sforza på något vis sponsrade ett skeppsbygge lite senare och sånt? Det vet vi inte än, men de kan inte vara omedvetna om det. Sen är det så att när man fortsätter sen ner, då ska man ju ner till påven sen, så fortsätter man med båt längs på ner till Mantua. Och då åker man ombord på en så kallad Bucintori.
För vad de här italienska furstarna gjorde, det var att de hade alltså statusskepp eller finskepp som de lyxjakter, och de var fulla av heraldiska symboler. Det här är inte den Bukentoren, det här är en senare från Venedig. Men jag är helt övertygad om att Skvolsas Bukentore hade en biskon, en monsterfigur, förmodligen i fören på det här viset. Så att då hade i så fall Christian redan sett hur det skulle se ut med ett stort monster i fören. Ja. Det var den nordiska scenen, och det var den europeiska scenen. Sen spelade faktiskt danskarna också på världsscenen. Det finns uppgifter om, med de här kontakterna man hade med Portugal, att man faktiskt var med i Henry Sjöfarens tåg längs Afrikas kust. 1448 så nämns det en person som heter Wollert, som var dansk, som tydligen upptäcker Kap Verde och utforskar Kap Verde. 1473 så är det faktiskt ännu mer spännande, för då är en expedition då en portugis Corte Real tillsammans med två danskar eller tyskdanskar, de är i dansk tjänst, Pinning och Potthorst, seglar till Grönland och förmodligen vidare till det de kallar för Torsklandet. Så att i så fall ser man faktiskt över i Nordamerika 20 år innan Columbus med ett danskt skepp. Det fanns också en slags, oldenburgarna omhuldade en slags västlig korstågstanke. Det fanns ju en väldigt, väldigt, väldigt en idé i Europa om att göra korståg, och man hade en idé om att danskarnas mission var att göra korståg i väst, inte i öst istället. Näst sista bilden. Jag gjorde en liten syntes bara av hur man kanske skulle kunna förstå det här med skeppsbyggeriet och hur skeppen passar ihop. Den här bilden har jag knyckt från en kollega Daniel Schwick, som gjorde en spridningskarta över väldigt tidiga kravellbyggen. Man skulle kunna tänka sig att det ser ut så här, att i början när de här nya kravellskeppen byggs så hämtar man förebilderna nere vid Medelhavet. Här nere gör man en slags, utvecklar man skeppsbyggeriet till de här nya karackerna. Man sätter ihop medelhavsskepp med koggar och skapar tunga handelsskepp. Kanske framförallt i det här området när de tyngre skeppen, och framförallt här borta lite lättare kravellskepp för de här upptäcktsfärderna och havsseglasserna. Därför kallar jag det för 1A och 1B. Den här nya tekniken den kommer sedan ganska snart upp till Atlantkusten. Man har ju fullt med kontakter och ekonomiska kontakter som jag har sett. Och så byggs det nya kravellbyggda skepp, nya skepp längs den här kusten. Och träd från Gripsunden är ju huggen i det här området här nere, och förmodligen förde man ner då och byggde det på ett varv nere vid Atlantkusten i början på 1480-talet. Och sen hur Hans sen fick upp den och hur han, om han fick den som gåva eller inte, det vet vi inte. Men då är det här, kan man säga, en slags andra generationen av kravellbygge. Om det här är första generationen så är det andra generationen av kravellbygge. Sen börjar man ganska snart bygga egna kravellskepp uppe i Nordeuropa. Man gör det i England, och man gör det i Tyskland, och man gör det i England. 1509 så bygger man den här Engelen som jag nämnde tidigare. Så då har man ett inhemskt skeppbyggeri där man då för in nya, man anpassar fartygen till lite nya behov, och man gör dem större och så vidare. Så att det skulle kunna vara en generell bild över hur de nya skeppen kommer upp till Norden ihop med furstarna som en slags länk. Sista bilden bara, eller sist bara, så man ska alltid försöka göra en liten slutsats som avslutning på ett föredrag, tycker jag. Min slutsats det är att nya skepp som Griffen var en mycket viktig del av samhällsförändringen från medeltid till modern tid. De var helt enkelt med och förändrade Europa och världen. Alltså skeppen var en viktig spelare i den tidiga moderna samhällsförändringen. Då kan man, om man ser lite mer teoretiskt, som är ganska inne i
arkeologiska teoridiskussionen nu, så kan man se de här nya skeppen som ett väldigt bra exempel på den sammanflätning med våra ting som man kan ha. Vi är ihopbundna med våra fysiska ting, vi fungerar ihop på dem. Men på vilket sätt det sker och den roll de materiella grejerna betyder är ju inte givet, utan det måste man sätta in i en historisk sammanhang. Och de här specifika aktörerna, i det här fallet furstarna. Så att man kan inte förstå vad skeppen betyder om man inte förstår att de var tillsammans med furstarna. Skepp kan vara fullkomligt ointressant i ett annat sammanhang, men i det här specifika sammanhanget så spelade de en jättestor roll för samhällsförändringen. Sen hade jag bara ett tips där. Dels kan man gå in på vår Facebook-sida och läsa lite mer om Gripshunden, men också om andra skepp. Sen la jag en länk också direkt till en fulltextrapport. Lite av det jag sagt idag går att ladda ner. Man hittar den på Maris hemsida också, så att det räcker egentligen med att gå in på Maris Facebook-sida. Så. Jag hoppas att jag inte pratar för länge nu, John. Nej, det har du verkligen inte. Alltså, ett stort tack, Johan. Det här var ju alldeles fantastiskt, måste jag säga. Och jag har ju följt chatten också under föredragets gång. Och jag ska försöka att sammanfatta lite kort här. Så det haglar ju in likes och hjärtan och allt möjligt. Och tack. Och så pedagogiskt berättat. Och jag kan bara hålla med. Och så intressant. Själv har jag inte tänkt på att skeppen binder ihop Europas härskare på detta sättet. Det är riktigt spännande. Det har jag inte liksom reflekterat över på det sättet. Så det tyckte jag var väldigt spännande. Men vad sa du? Ja, det finns andra aspekter på detta. Man hinner inte med allting. Alltså man byter ju skepp också. Man ger bort skepp. Alltså, så det binder ihop dem, precis som du säger. Men det binder ihop dem på ännu ett sätt. Och just att man byter skepp. Alltså, det är den här, jag glömde säga det, men den här ängeln som då är storskeppet. Kristian ger ju bort den till Karl den femte, till tysk-romerska, sin svåger då. Han ger bort sitt allra finaste skepp till Karl den femte. Det var tydligen viktigare att ha honom på gott humör än att ha det stora skeppet. Det visste inte jag. Nej. Det visste inte jag. Nej. Så gick det. Ja, det sker hela tiden sådana här. Ja. Så, ja. Det dök upp en fråga här. Och jag tänkte om jag fick möjlighet att ställa den till dig. Det var Staffan som frågade om den här släntrissan som ni hittade på Griffen. Om det skulle kunna vara en del i någon typ av navigationsinstrument. Vad säger du om den tanken? Ja, alltså det vet jag faktiskt inte. Den ser väldigt mycket ut som en vanlig släntrissa som man har för att spinna en tråd med. Men det är väl mycket möjligt. Alltså. Det vet jag faktiskt inte. Det får vi leta på i så fall. Mm. Ja, precis. Och sen hade jag en fråga också, men jag får ställa den med. Jag måste återvända också till de här störbenen du nämnde i början där, eller ganska tidigt. I en tunna så hittade man mycket ben ifrån en stör. Mm. Alltså, måste ju varit en väldigt ovanlig fisk även på den tiden. Ja, fast inte jätteovanligt. Alltså, stör var vanligt på den tiden. Ja. Så det är inte den vanligaste, men allmänt har fisk, insaltade fisk i tunnor var jättevanligt ombord på fartygen. Så man hittar både torsk och gädda och allt möjligt. Men jag har faktiskt hittat stör på några andra ställen också, så det var inte helt unikt. Alltså. Det finns ett skepp som heter Peter Rochette där som låg med, som är från Gdansk, som är lite äldre. Men i de listorna där så pratar man om stör också. Så att stör var en matfisk. Så att den här den ligger i en saltvattenstunna och den är upphuggen, så jag tror att det är proviant. Det finns ju exempel på att större lite finare mat och lite första mat i vissa sammanhang, det har det nog varit, men det har också ibland varit ganska mycket vardagsmat som annan fisk. Så är det, ja. Ja, fantastiskt roligt att få ha dig som gäst i den här föreläsningen. Det är jättespännande med de här tankarna kring Biscione-monstret och kopplingen till, ja. Till Zlatan fick du in också där. Det var ju extra spännande. Han är ju aktuell i dagarna. Ja. Nåväl, stort tack Johan. Jag vill avrunda lite grann med att hälsa folk välkomna till
Glimmingehus ska vi säga också. Vi öppnar nu på lördag faktiskt för säsongen. Det får ni inte missa. Och sen vill jag också pusha lite för att det kommer att bli fler föreläsningar framöver här på vår Facebook-sida. Nästa blir den 21 april och då är det Bo Eriksson som ska föreläsa. Så där tänkte jag avrunda. Tack så hemskt mycket Johan. Det har varit jättekul att ha dig med. Ja, och lycka till i fortsättningen med detta skepp och andra skepp också som jag vet att du kikar på. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej hej. Hej.